Hei, hei, og velkomna til en ny LBSG! Ja! Er det bare jeg som tenker at de her er typ blommor de man står på? Det skal du nå få ut, dette. Lær deg stava, menneska. Ja. Så, zoome. Vann. Som vann. Jag ska ta kyssa den här uppe. Ja, du vet. Nej! Fan, jag behöver bättre vapen. Det är bara guldyxa. Jag har stensvärd. Jag stannar här uppe lite. För jag det kommer upp en styr här. Oh, fuck. Okej, det är lugnt. Jag ska mörda dig, Steve! Nej, det var någon som dog för han ramlade ner. Jo, no. Hjälp! Vad fan är du? Jag är här uppe. Nu är du där uppe. Kom till mig. Men då kommer jag upp igen då. Ja, för jag gömmer en Ripless utan armor där. Ska vi ta henne? Nej, hon sticker nu. Men vi tar henne. Det är någon annan som snabbar. Nu är vi inte i kapp nu. Nej. Fan vad de laggar. Alla bara sticker iväg och så stannar vi kvar här. Nice! Fast jag vill... Hakuna Matata! Hakuna Matata! Det är en kista, det är bara att jag tar den lite. Jag stannar kvar här. Här uppe är man lite säker, för då kan man bara knuffa ner folk. Nothing. Vem är det som står där? Typ jämte dig åt vänster. Och du ser inte den, akta, gå inte dit. Gå inte, det står någon där. Jag ska ta den. Den rör inte på sig. Men den kanske laggat. Den är ju inte där. Den har diamantyxa. Den står och gömmer sig. Men du... den har snik, tror jag. Såg det ut som. Nej, den bara väntar på att kisterna ska fyllas. Så jag har bara läderarmar på mig, eller hur? Ja, jag har järngrejer. Fast jag har guld till dig. Då är det byxorna och hjälm. Jag bara kollar igenom om det är någonting folk lämnar nu. Åh! Oh, nice! Men? De lämnade en chain chest plate. Åh, oh, jävlar i helvete, vad fan? Det är ingen där nere för mig. Jag kan inte hjälpa dig. Dra åt helvete! Åh, man såg ditt skin, nämligen! Ditt huvud bara föll ner sådär. Jag hatar när jag missar hela tiden. Hon hade bara guldhjälm och hon dog inte. Fast hon hade diamantyxa. Du skulle kommit upp hit. Fan, ja, jag dog var på väg. Det dog precis någon här nere. Jag var på väg. Och sen så bara blev jag slagen på. Och så tänkte jag, ja, men henne kan jag säkert ta. Och jag bara, nej, för att de ska vara... Vips, de klarar sig inte utan att fixa bättre saker. Så är det bara. Så de som inte är vip är mycket bättre egentligen. Eller hur? Mm, jag väntar här uppe. Ja, men jag går väl ut från den här servern så länge. Så att jag inte blir idling. Hur fan kom du upp där? Jaha, just det. Tusende block. Hur många minuter? 5. En minut kvar, sen blir de refyllade. Fan, jag styr inte personen där nere. Ja, stensvärd. Bara för att jag är en tråkig individ så kollar jag sociala medier under tiden istället.
Ja, men hur går det? Vi ser inte varandra. Jag kommer att fixa sig till deathmatch. Fan, det var ingen diamant i spawn. Jag vet, jag hatar när det inte blir så. Man går ifrån spawnen. Vi såg inte varandra. Så jag hade tur. Så jag hade nog kunnat ta henne. Ja! Järn igen. Ja, så låter man. Fan vad kul. Åh! Jag följer nu. Nej! God damn it. Han är i vattnet. On my way. Wow. Smoke. Det för sig. Nej, jag gör inte det. Det händer ingenting nu bara för att jag inte är inne på Minecraft. Gonna take him out. Here we go, I'm gonna take him out. Well, you're on fire. No, I'm not. No! Jo, jag ser att han har en diamant där. Nu kan jag inte skriva kommentarerna. Men det var då helvete, plocka upp skiten. Fan. Okej, vänta. I didn't see that coming. Pikachu! Vi är inte inne på samma nu, eller hur? Who the fuck are you? Eller var är du? Jag ser inte dig. Vänta lite bara. Är det någon Nike-snubbe? Nej. Jag ska bara starta min mobil. Varför då? För att då kan jag resätta sig. Ja, det kanske det gör. Du var inne på server 45, va? Ja. Men jag kunde liksom inte vara kvar på server för det hade inte funkat så då. Aj, för fan. Ja, sen de här byxorna. Fan vad bara jag. Fara bara. Fara bara, jag är hos dig nu. Det beror på. Jag är i trädet. Du klättrar upp i trädet. Ja! Woo! Ja, det är en join! Mörkvitt! Hej! Åh, hej! Hej, hej! Du är VIP! Jag såg vinka fortfarande. Jo, jag vet. Jag måste om den här ännu min. Jag hade nog upptäckt det när jag hade tagit fram massa saker. Så jag bara, vad skönt fick jag allt det här ifrån. Hela din reaktion. Okej,
okej, det här blir nog bra efter denna matchen. Jag tycker vi kör en till så. Varför då? Jag tror det var det visst. Om du vill ha att det ska vara 20 minuter så. Ja, det är alltid kul. Men det var ju mangle jämte dig. Jag håller fast mitt hår. Nej, jag mangle jämte dig. Titta. Sujen. Sujen. Ja. Sujen. Sheep man. Du borde ändra ditt skin. Du är lite från en filmcast. Ja. Ja. Du borde liksom ha... alltså jag fattar inte hur folk inte har hört talas om så här, hur de inte hittar skins på internet som är roligare. Ja, de bara... How do you find skins? Maybe an app or on the freaking out internet. Man bara sök på Google, kära lilla vän. Use the word G-O-O-G-L-E. Sluta. Google. Google. Du kan säga på svenska, men du är... Du fattar inte grejen. Åh, jag hatar den här spawn-grejen! Vad? För att det är så här under... Vad är något roligt ord med å, ä, ö, i? Å, ä. Det är ett roligt ord. Å. Men det är ju ett ord. Jag fick inte skriva ö. Ö och å. Fan. Och å. Är ett. Ord. Varsågod. Och vem streamar nu? Okej. Okay. Jag tänker inte titta på det. Start! Kolla vad jag skrev. Ingen förstod det. Nu kör vi, nu kör vi, nu kör vi! My chest! Let's get down underneath this. I don't care about that fucking shit anymore. John, kom till mig! I'm not done. Hey. Du kommer inte få något mer. Man tar en kista och så drar man. Nej, jag tog två kistor och sen drog jag. Har jag. Vad har jag för armar? Jag ser inte. Men jag, flytta på dig! Jag är precis bakom dig, du tycker. Jag står i dig. Du har... Shane, det här har du på dig. Okej, bra. Det var det jag tog. Men flytta på dig! Ska vi döda folk i spawn? Ja, after people are ready. I got first blood. Oops. Ow. I got punched ow, in the face. Fan. Nice. Hjälp. I'm cleaning up this mess. Jag behöver mat. Behöver du? I have no. Det är liksom ingen mat i armor-grejen, John. Nej, men... Jaja. Jag måste fixa armor. Jo, jag har lite mat. Jag ska äta bröd. Jag har... Jag hade tappat 3. Men för helvete. Jag hade tappat 3! Här, varsågod, du får en stek. Det rimmade inte, men vem bryr sig? Är du efter Alex? Mm. Du, jag vill inte ha dig här, du. För jag såg precis en sak som inte jag ska nämna enligt Embla. Säkerligen, hej. Nej. Kom inte in till spawn, då händer det. Men... Sitta uppe eller någonting. Men... Okej, då tar jag tillbaka. Nej, men det var rå. Jaha. Släng ut den då, gubbe, fan.
lite på. Jag gör så här. Nej, så. Så, hejdå. Vad har du för svärd? Ah, glasen. Sten. Och guld. Det här är väldigt intressant, inte för att vi bara står här, vänta, så nu kommer den här. Nej, den klättrar i berget på gången. Ja, hon då, det vi var. En minut till, sen har alla kistor blivit... Vi dödade typ 4 stycken i spawn. Ja. Vi dödade nästan alla. Hur många är det kvar? 12. Det kommer någon. Är det? Ska vi ta dem? Nej, de slår på varandra. Det är så tydligt om jag är. Det är du inte ser, tror jag. Nej, det var inget. I see everybody. Vi står här. Vänta, låt dem vara tills de kommer hit. Men de gick ju hit mot nu för att det snart får fyllas. Säkerligen, ja. Hit nu. Vill ni något, eller? Vill ni något, eller? Jag tror den tänker ta oss när vi kollar kistorna. Ska vi ta dem? Kommer de eller? Ja. Hjälp! I'm getting punched. Yes! Vi ska ta dig. Det är bara spring iväg. Kolla här, nu gör jag... Jag tog faktiskt järnbyxor dumma spel. Men är det något i... Så hon sorry bara för att... Jag har en diamant. Mein Gott. En av dem kan röda en diamant. Mm. Är det där under nu? Ja. Då kommer... Ja, det finns lite järnbyxor här. Ja. Nej. Men jag skor... Åh, hjälm! Vad behöver jag? Okej! Vi var den. Ja! Ja, jag har full hjärn nu. Nå. Nej, vänta. Nu. Det ligger en järnhjälm här. Har jag den nu? Det var guld. Nej. Nu har du tjejn. Nej. Nu då? Nej. Oj. Så nu? Nej. Ah! Nu har du inte byxorna heller. Men ta på dig järngrejerna då. Vill du ha järnskor? Ja, men hjälm fan. Du har inga byxor på dig. Jag tänker fan ta av mig allting nu. Så, och sen så sätter jag på mig det här. Så. Nej, igen! Jag har en diamant. Oh, jag har järn. Jag ska ha ett järnsvärd. Oh, just det, jag har järn också. I'm looking around. I have an iron sword. Nise. Jag har 9 steg på mig. Fan, det är drake där. Det är 8 kvar. Det är 8 kvar! Nej. Vem är här? Jag vill titta draken. Ja, den är ascool. Först vingarna har inte laddat in. Vem sa till? Jag ser ingen här. Nej, men det kanske var någon annan. Rolig. Men team hjälper inte i deathmatch. Mm. För vi är ett asomt. Du har inga byxor på dig. Ta av dig allting och sätt på dig igen. Nu då? Nej, ta av dig allting och sätt på dig igen. Mm. Så nu har du det. Jag hade ju fan tjejnbyxor. Ja, men du har det på dig nu. Nej, det är guld. Ja, men för mig har du tjejn. Så, ja. Nu har jag tjejn. Ja, så, hej. Låt jag ansvar. Gör du 2? Nej, jag har så att jag kan göra till. Ja! I need it.
Fan, jag vill ha full järn. Jag vill mörda folk. Jag vill med. Jag hinner inte. Jo, skynda! Han, ja. Ja! Det är någon som är VIP plus här! Satans jävla fan vad ni ska använda eld hela tiden! Nej! Förbannade skit! Förbannade skit! Nej, jag dör! Ja, jag brinner. Jag blir slagen på mig för den delen. Jag överlevde. Men sluta brinn då! Bitch. Aha! Okej. Okay. Vet du vad vi gör? Jag har järnsaker till dig här. Och jag har en diamant. Armor. Ja. Fan, det är en diamant här. Men använd inte diamantyxan. Snälla då. Tack. Har jag det på mig? Mm. Du har lite fullt inben. Fan, tog chestplaten vägen? Har jag järnchestplate på mig för dig? Ja. Inte för mig. Så, nej, nu har jag inte byxorna på mig. För mig har du. Det ligger en byxor där. Ska du inte ha järnsvärdet eller? Ja, men jag slängde inte ut det. Ja. Slängde ut sig själv. Draken. Har du järnbyxorna eller? Ja. Jag har full järn. Nej, det har jag inte alls. Men vad fan? Jo, det har du för mig. Och det är det som räknas. Kom nu. Men sluta slänga ut svärdfanet. Jag gillar draken. Nu kör vi. Mm. Tre. Två. Fast om du vinner så kommer inte vi kunna köra en till. Ett. Nej, men så tänker det låta någon vinna. God morgon, middag och kväll. Hej då!